Läste du det här slagsmålet i Lund i måndags? 50 pers som bara slogs mitt i Lund. Och så läste jag lite. Det var så två släkten som slogs på den. Det är fan imponerande. För jag har släkt. Och bara tanken av att försöka ringa runt och samla alla för en uppgörelse. Alla är utspridda från hela landet. De flesta bor i Dalarna. Ska jag börja med att ringa morbror Rolf. I Svabens verk. Ja, du, på fredag då smäller det. Då ska Petterssons i djursås få smaka. Ta med vännen för jag ska få med småttingar också. Alla mina kusiner, de har barn. Det ska fixas med barnvakt. Det var på en de slogs på en måndag också. Mitt på dagen. Vadå? Tar man ut semester för att slåss med familjen? Eller vad fan gör man? Det är mycket, mycket frågor. Det är någon stackare som ska åka och hämta gamla dementa Agda så faster så, från ålderdomshemmet. Vi ska ut och slåss nu, Agda. Ja, vi ska jävla Pettersson från tål. Så kör vi dit. Hon kommer inte ihåg vad som händer. Det är jävla bra. Hon är perfekt vittne. Jag tänker också så här, man försöker liksom få ihop familjen. Det enda man får ihop, det är en sån här ingiftsvågen. Alltså det är lite deppigt. Som vill slåss lite för mycket. Om man bara... De hade roligare i Lund. Det var jag också.